Den blyge och tillbakadragne friherren Karl Cederkreutz var ingen elev som utmärkte sig i skolan. Trots detta ledde hans intresse för botanik och framförallt alger till en docentur vid Helsingfors universitet. Cederkreutz ville att hans arv skulle få leva kvar hos framtida generationer, att utdelas åt vetenskapsmän med svenskt modersmål vilka ägnar sig åt biologiskt, främst botaniskt, forskningsarbete. Idag om någonsin behövs kunskap om hur människan påverkar den biologiska mångfalden. På Tvärminnes zoologiska station utförs ett unikt och värdefullt forskningsarbete om Östersjön, ett av världens mest trafikerade och utsatta hav. Det är ofta så att vi liksom i allt högre grad vill skrida till snabba åtgärder för att förbättra Östersjöns tillstånd till exempel. Och då är det absolut jätteviktigt att vi har rätt typs information att bygga de här besluten på. Och därför är forskningen så central, för att vi vill förstå hur naturen fungerar för att vi ska kunna göra rätt typs beslut i de sammanhangen. Tvärminnes roll i det här sammanhanget är att vara liksom på sätt och vis, i det här fallet då, en garant för att vi har en grundforskning som så att säga bygger upp en kompetens kring havet. Och det är sen grunden för allt. Den andra hemskt viktiga rollen här är ju det att vi ska ju utbilda också framtidens experter som kan vara med i beslutsfattande till exempel. Och den utbildningen ska basera sig på bra forskning. Östersjön är inte död. Det skulle inte finnas någon vits att göra någonting överhuvudtaget om patienten ska vara död så att säga. Men att en patient är värd att försöka rädda, och så är det ju med Östersjön. Bara vi orkar jobba, lyfta fram kunskap för att förstå hur havet fungerar, på basen av det göra rätt beslut för att åtgärda problem, så har vi ju liksom en fin framtid.